Ja. Tjena, tjena, mycket varmt välkomna ska ni vara till TV Kväll, som ju gärna vill visa er lite hur det går till när man gör TV. Och att det inte alltid är superglamoröst. Det är lite småruggigt, minst sagt. Det är vinter i luften. Jag står på... vad heter den här gatan? Karlavägen. Karlavägen, säger fotograf Tallan. Tack så mycket för det. Väldigt trafikerande mål. Det är inte så mycket bilar nu, för det är sent på kvällen. Och vi ska göra ett inlägg till sporten här. Ett direkt inhopp. Det är en lampa, en kamera. Fotograf Tallan där. Och en liten låda där som heter Live View, som är grym, som gör att vi kan gå direkt till TV4-huset, som ligger faktiskt ganska nära här banan, kvarter bort egentligen, bort mot Lidingövägen efter Vallhallavägen. Och här ska vi då rama in några intervjuer som jag har gjort, eller framförallt presskonferensen med Zlatan. Och det biter riktigt ordentligt, och helst vill man ligga och sova några timmar innan det är dags att resa till Chisinau i Moldavien. Tredje gången jag är där, och hoppas att det är lite varmare där. Alltså, det kunde ju varit värre, men ibland i det här jobbet så måste man åtminstone bita ihop lite grann i alla fall. Det är jag nu. Ciao.